1206, rita ett koordinatsystem och pricka in tre punkter med som ni ser här x-koordinaten 3, y-koordinaten negativ 4, x-koordinaten 0, y-koordinaten 0. Vi ska använda GeoGebra igen, det är lättare. Eh, x-koordinaten 3 ska det vara. Så du har tre här, så alla punkter som finns i den spelar ingen roll, alltså hela den här alla punkter, jag ska sätta in eh, linjer där. Så alla linjer där. Alla punkter i den här linjen har x-koordinaten i Tre, eh, menade jag. Okej, okay. b. y-koordinaten negativ 4. Så om jag prickar in, punkt där, punkt där, punkt där, som ni ser nu. Alla dessa linjer, alla punkter i den här linjen i den här linjen, har y-koordinaten negativ 4 x-koordinaten 0. Eh, tre punkter är x-koordinaten 0. Och det betyder att vi befinner oss i axeln Så alla punkter i den här, punkter alla any, olika, a, i den här axeln trycker 3 där, även f där som vi ser där, där också har koordinaten x-koordinaten 0. Samtidigt, eller däremot när y-koordinaten är 0 då befinner man i, I axeln. Så om jag prickar 3 eller mer kanske, även den där pricken där är också ingår i det.